Sambandsord 4. Kontrast. Fördel, nackdel. Fördelen är att vi får mer tid för varandra. Nackdelen är att vi måste spara mer pengar. De största fördelarna är friheten och glädjen. De största nackdelarna är lönen och restiden. Däremot. Jag gillar kaffe. Däremot dricker jag sällan te. Tvärtom. Hon var inte arg. Tvärtom var hon glad. Tvärt emot. Hon informerade alla om problemet och det var tvärt emot vad vi hade kommit överens om. Vi hade ju bestämt att vänta med att berätta för de anställda. Dock. De hade dock en helt annan idé, att vi skulle ut och fiska. Emellertid. Vi vande oss emellertid vid oljudet från trafiken efter ett tag. En stor skillnad är priset och det gör att vi hellre hyr en stuga på Gotland än reser till Australien. Till skillnad från min farfar sa min far aldrig ifrån när något var fel. Istället. Vi hade tänkt gå ut men stannade hemma istället. Han valde att ta tåget istället för bilen. Ändå. Jag sa att han inte skulle åka, men han gjorde det ändå. De gick ändå, fastän de hade blivit beordrade att stanna kvar. Fastän jag sa att han inte skulle åka, gjorde han det. Icke. Priset på varan är icke förhandlingsbart. F betyder icke godkänt. Desto mindre. Försäljarna pratade mer och mer och desto mindre intresserade blev vi av deras förslag. Trots. Vi åkte till honom, men trots stora ansträngningar kunde vi inte hjälpa honom. Trots allt. Vi hoppades trots allt att det skulle bli bättre. I motsats till tidigare har vi nu ett fint hus. Å ena sidan, å andra sidan. Å ena sidan tycker jag att det är jobbigt när du säger ifrån, men å andra sidan är det bra att du är ärlig. När allt kommer omkring. Det har varit jobbigt ett tag nu, men när allt kommer omkring så har vi klarat oss bra. I gengäld. Hon jobbar över varje kväll, men i gengäld får hon bra betalt.